Diskussioner har en central roll i många kurser och därför finns det också många inställningsmöjligheter så att de kan anpassas efter hur de ska användas i kursen. Just den här diskussionen har ganska vanliga standardinställningar och därför är det rätt så troligt att den kommer att se ut ungefär så här för dig som student eller som lärare. Varje diskussion har ett startinlägg och det är såklart bara att klicka på svara för att lägga till ett svar. Vill du ladda upp någon form av fil i diskussionen? Ja, det är inga problem. Gå via menyn Infoga. Och här kan du välja att du vill ladda upp en bild, att du vill ladda upp film eller ljud, eller som i mitt fall, att du vill ladda upp ett dokument. För min del var det en PowerPoint, men det hade såklart lika gärna kunnat vara Word eller Excel. Och när du är klar med ditt svar så klickar du på svara. Diskussionen blir lätt långa och det finns en menyrad ovanför diskussionen som är speciellt användbar i diskussioner med många svar. Du kan söka efter ett inlägg från en specifik person. Du kan välja om du vill visa alla svar eller bara de som är markerade som olästa hos dig. Du kan välja att sortera så att du får antingen de nyaste först eller de äldsta först. Och slutligen, om det är en trådad diskussion, alltså en där man kan svara på varandras svar, så kan du välja hur du vill se svaren. Om du väljer att du vill se delad skärm, så kommer det att bli så att när du klickar på ett svar i en diskussion, så kommer den upp i en sidomeny. Om du istället väljer att du vill visa inbäddning, så kommer det som ett flöde och om du vill kan du också välja att du vill visa trådar så blir samtliga svar i diskussionen omedelbart synliga på det här viset. Kändes det här som onödigt många val? Ta det lugnt och prova dig fram. Du kan alltid ändra precis när som helst tills du hittar det som du trivs med. Du hittar de diskussioner du har tillgång till via diskussioner i sidomenyn. I de flesta kurser kan du som är student starta en ny diskussion genom att klicka på knappen plus diskussion och därefter skriva ditt startinlägg. Lärare kan också lägga till diskussioner via modulerna för att göra det tydligare hur de hänger samman med annat i kursen. Men oavsett hur diskussionen är tillagd från början så kommer den alltid att vara tillgänglig via diskussioner i kursmenyn. Orkar du med en enda inställning till? Standard är att svar i diskussioner visas som lästa så snart du har scrollat förbi dem. Men i diskussioner kan du välja om du hellre vill att du ska markera svaren som lästa manuellt. Det vill säga att du bockar av sånt som du har läst och är klar med. Det här kan du också ändra precis när du vill. Som jag sa, det finns många sätt att använda diskussioner och därmed också många sätt att ställa in dem på. Och hur vet då du som student vad som gäller? Ofta skriver såklart läraren det antingen i rubriken eller i startinlägget. Men Canvas talar också om det för dig och jag ska visa hur du ser det. Om en diskussion har en liten symbol med en penna och ett papper så betyder det att det här är en obligatorisk diskussion där läraren kommer att göra någon form av bedömning. Om du går in i en diskussion och ser att namnet på en grupp du är med i visas dels i ovankanten och dels sist i rubriken. Då vet du att det är en gruppdiskussion. Och det är bara de som är med i samma grupp som du som kan läsa det du skriver, samt såklart dina lärare. Och allra sist, vill du att en bild av dig ska visas vid varje inlägg du skriver? Gå till konto och välj profil så kan du ladda upp en bild av dig själv.